För att ansluta till någons Zoom-rum så behöver du länken. Och länken skulle kunna se ut på det här sättet. Men också på det här sättet med massa siffror på slutet. Och då gör du så att du klickar på länken till det rummet du ska ansluta. Sen klickar du på Launch Meeting. Och om det inte funkar så beror det nog på att du inte har Zoom installerat. Och då kan du klicka på Download Now. Och du vill den att du ska spara detta. Och då gör du det. Sen klickar du här nere. Och då installeras Zoom. Det går ganska så snabbt. När du ska ansluta till någons möte så behöver du inte logga in, varken i mobilen eller på datorn. Om värden för mötet inte har startat mötet än, då kan det se ut så här. Och då är det bara för dig att vänta tills du blir insläppt. Sen är det bara för dig att skriva ditt namn och klicka på Join Meeting. Och då kan du klicka på Join with video eller Join without video om du vill ha din videobild av eller på. Jag rekommenderar att du ska ha den på. Och sen klickar du på Join with computer audio. Om du har Zoom installerat och klickar på knappen så får du upp den här. Och då kan du klicka på öppna Zoom meetings. Och då öppnas mötet. Det du behöver veta är att du startar din video genom att klicka på den här knappen. Och du stänger av den genom att klicka på samma knapp. Och du startar din mikrofon så att andra kan höra dig genom att klicka på den här knappen. Och du stänger av din mikrofon genom att klicka på den så att det blir ett rött streck över. Det betyder att ingen annan kan höra dig just då. Det är de två viktigaste knapparna. Sen kan det vara bra att veta att om du vill dela din skärm och visa någonting som du har hos dig så kan du klicka på Share Screen. Om du har problem med ljud eller bild så är det bra att veta att de här små pilarna här bredvid kan hjälpa dig att lösa dina problem. Kanske det är så att du behöver välja en annan mikrofon under mikrofon. Eller om du inte hör vad de andra säger så kanske du behöver välja en annan högtalare under det som heter speaker. För att höra om du hörs och att du kan höra andra så finns det ett litet test man kan göra. Det kan du göra här genom att klicka på Test Speaker and Microphone. Och om din webbkamera inte fungerar så klickar du på den här pilen och prova och se om du har en annan webbkamera och se om du får bild på det sättet.